Här kommer All of Me i ett rysligt, stillsamt tempo. Och det kompet som jag använder är det som heter jazzkompet, eller jazzkomp 1 alltså. 1, 2, 3, 4 och 1, 2, 3. Ackorden står i spela ukulele 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 och 1, 2, 3, 4 och 1. Och så till B7. Sista raden. I tempo. Och så vidare.